vakna upp fann jag att jag var en maskin likt en behållare fylld med avfall och kött. Först sträckte jag ut min hand efter min manual, ville ju veta vad jag kunde eller kan eller borde kunna. Vissa funktioner är fortfarande en gåta blott. Det verkar i alla fall som om jag kan röra mig. Det hållet jag tittar åt ligger de saker som jag vill se. Men mitt känsloregister är dock ännu helt outforskad mark. Hur ska man med min mekanik finna en endaste vän? Tänkte jag först, men världen är väl gjord för såna som jag. Eller oss. Vissa funktioner är varande en gåta blott. Det verkar i alla fall som om jag kan röra mig. Det hållet jag tittar åt ligger de saker som jag vill se. Känsloregister är dock ännu helt outforskad mark. Mitt känsloregister är dock ännu helt outforskad mark.